Hallo. Hallo. Hallo, Marina. Ég fór að laga hjá mikið það sem við erum. Verður bra? Já, ringa nú upp þær snart. En då, men det själv måste komma. Ja, det är här inne. Där. Men herregud! Ja, men titta där på toalettstolen. Men det måste vara Lisas löshår. Där är hon! Ta fast henne! Så vi sitter här och kollar på svalpår.